Det är måndag igen. Känner mig skön som en maräng. Ner till klubben och käka kall. Det träffar löp. Dricker fräga chans med äldre naturier. Höj basen börja. Stå upp hög som Janne Loffe på tjack. Lika mäktig som Svennes pocke. Han är så cool man vill svara på lusan. Jo, jag snackar ju om Anders Magnusson. Här är ropar, här är det så. Runt åt Valenbe, jag mera vågar bort. I trafiken ska det med sola kerotan. Ja, det fattar vad jag menar, det är grejer där och fotar. Sen kommer det kanske också någon mer. Det är ett extremt. Nej, det är inte det, det är inte det. Det är tjabbar i, det är tjabbar.